man tar tänderna och så är man fortfarande smutsig. Jävla musikindustri i helvete. Berätta nu. Hur fint är det att känna? Ja. Vad är du, Simon? Kolla Instagram. Vet om det men blir bättre, det är därför jag blir bättre bilist, eller förare, vad man säger. När du för? Ja. Ja, men det är